Och välkomna till fortsättande delen av kursen Hållbara energilösningar. Idag, i den här delen, vi granskar solenergin som en investeringsprocess. Vi också granskar hur denna faktorer påverkar solenergin. Och finns det möjligtvis några sådana faktorer som saktar sig mot beslut av investeringen? Syftet med inmatningssystemet är att garantera elproducenterna ett på förhand överenskommet pris för den producerade elektriciteten. Garantiprissystemet är ett av statens styrmedel genom vilket staten kan påverka strukturen av elproduktionen. Vanligtvis är strävan att genom systemet öka användningen av förnybara och inhemska energikällor. Det förekommer betydande variationer mellan nationella system samt olika energiformer. I de flesta EU-medlemsländer tillämpas redan inmatningstariffer för förnybar energi. Omfattningen och strukturen varierar från land till land. Behovsprövat energistöd för småhus beviljas för utrustnings- och materialinvesteringar. Med vilka man förbättrar energihushållningen och minskar mängden utsläpp som uppstår på grund av energiförbrukning samt ökar användningen av förnybara energiformer. Stöd beviljas inte om hushållets inkomster överstiger de fastställda inkomstgränserna. Inkomstgränserna anges i energistödsanvisningen. Egendom inverkar inte på beviljandet av stödet. Stödets belopp är högst 25% av de kostnader som kommunen godkänt. Men stöd beviljas inte för värmecentraler med en värmeeffekt på över 10 megawatt. Stöd beviljas inte heller för värmeproduktionsprojekt om man till följd av projektet övergår från fjärrvärme till en separat värmeproduktion. När det gäller värmecentraler krävs det att minst 50% av bränsleförbrukningen är förnybar energi. Stöd beviljas inte heller för energiprestanda eller värmepumpsprojekt i samband med nybyggen. I solelprojekt kan stöd beviljas även för nybyggen. När det gäller vindkrafts- och biogasprojekt stöds endast sådana projekt som inte uppfyller kraven för godkännande i inmatningstariffsystemet, vilka föreskrivs i den 9 och 10 punkten i lagen om stöd till produktion av el från förnybara energikällor.
för anskaffning av utrustning som är avsett för produktion av träbaserade och returbränslen, inkluderade flishuckare, krossar, fliscontainrar, övrig utrustning, beviljas inte stöd, med undantag för ny teknik. När vi granskar flaskhalsar av anskaffning och brukning av solenergin så kan vi föreställa åtminstone fyra olika slags faktorer som förhindrar sig. Beskattningen är en av de mest inflytande faktorer. Kommunerna har olika tillståndsförfaranden. Utnyttjande av solenergi beaktas sällan vid detaljplanering. Och fjärde, återbetalningstid och anskaffningskostnader är som påverkar. Den gamla gränsen på 50 kilovolt ampere var problematisk för stora system. Man var tvungen att förbruka all energi själv. Annars var man tvungen att betala skatt för hela produktionen. Nedre gräns för nominell effekt är från 50 till 100 kilovolt ampere. Kraftverk på över 100 kilovolt ampere faller utanför beskattningen om produktionen under kalenderåret är under 800 000 kilowattimmar. För tillsyns föreslås det att ett förenklat beskattningsförfarande tillämpas och måste registreras som skatteplikt och årligen till tullen lämna in skattedeklaration över den producerade elen. Tillståndsförfarandena varierar i hög grad mellan kommunerna och det ställer människor i en ojämlik ställning beroende på hemort. Utnyttjade av solenergi beaktas sällan vid detaljplanering. Byggnaden är inte optimalt placerad och takets form och lutning är inte optimalt planerad. I solenergisystem överensstämmer inte alltid produktion och förbrukning. De faktiska besparingarna är mindre än de beräknade. För den energi som matas in i nätet erhålls en liten ersättning, så kallad spotpris. Det finns inte stöd för privata aktörer, med undantag för hushållsavdrag för arbete. Man kan främja för enhetligande av tillståndspraxis med processen att göra processen lättare och snabbare, till exempel
system i egna hems hus storlek längs takfallet med åtgärdsanmälan. Man kan också främja provning av solenergi så att man ökar hushållsavdrag i projekt för förnybar energi. Nu är avdraget 45% av arbetet. Det gäller maximum 2400 euro per år per person. Man skulle också förlänga återbetalningstiden i det fall. Man kan tillägga stödet med statligt garanterade lån för förnybar energi för privatpersoner och husbolag. Nu i detta fallet man behöver inte så mycket startkapital. Och därför det höjs upp mer investeringsgrad. Man kan också granska om det tas i bruk lägre mervärdeskatt för solenergisystem. Idag är det 24%, men det kunde vara till exempelvis från 10-15%. Inom EU finns leverantörer av solenergisystem med lägre moms. En lägre mervärdeskatt skulle främja lokala marknader och minska kostnaderna för att investera i ett system. Och vid fjärrleverans utomlands tas dock skatten ut enligt momssatsen i Finland om företagets försäljning på årsnivå överstiger 35 000 euro. Nettomätning konsisterar granskning av producerad och köpt elektricitet under en viss period. Vid nettomätning granskas mängden producerad och köpt elektricitet till exempel enligt timmar, veckor, månader eller till och med år. Nettomätning skulle förkorta återbetalningstiden. Och fjärde punkten. Nettomätning medför positiva ekonomiska utmaningar. Tack för dig för intresse och på återseende.